Okej, då är vi klara med interneträkningen på Kärö i år. Patrik, du ska med hem 1545-båten. Ja, precis. Det är väl dags att försöka ta sig hem för att göra annat jobb också. Men vad tror du då? Jag tror att det går rätt bra. I varje fall så kommer det funka väldigt bra i liksom, stora delar av ön. Så att det ska nog funka här. Med lite extra sladd också som vi lägger på marken. Så. Mm. Vad ska du göra nu då när du kommer hem? Ja, det första jag ska göra är att ringa de entreprenörerna som faktiskt håller på att dra sladd på ön. För att se vad de egentligen har tänkt. Så att vi kan komplettera deras arbete och inte överlappa och sådär. Så att man måste se så att det inte blir någon glapp. Alltså inte gör samma sak. Ja, då. Precis. Så ska jag ringa dem med. Och framförallt så att det inte blir göra dubbelt en sak. Men att det saknas 3 meter vill jag inte vara med om. Så att det ska jag ska ringa dem med en gång nu och försöka få reda på det. Ja. Hur det går. Super. Men det är stort tack för att du tog hit idag och ville vara med och röka. Och I det här vädret. Nej, men det fixar vi. Så att, bra. Super. Ha det bra. Hej då. Hej då, Björn. Får hoppa på båten här så du inte missar den. Du får inte följa med. Du är full båt. Okej. Okay. Ja. Så jag kommer tillbaka.